Jag hälsar på igen, pojkar och flickor, kärringar och gubbar Jan-Erik Kajser. Även kallar årskort guld SJ tågsammanhang, och just idag är det verkligen tågsammanhang. Vi har nämligen fått besök, vi träffas för att vara mer konkret. Hannes Alvén. Hannes har ni ju träffat tidigare. Hannes Eriksson. Hejsan på er, pojkar och flickor, kärringar och gubbar. Jan-Erik Kajser här, även kallar årskort guld SE i tågsammanhang. Och idag är det verkligen tågsammanhang. Jag befinner mig på Stockholm central och jag har bredvid mig här då en järnvägsprofil, Hannes Eriksson. Så är det. Du blev rätt den här gången, jag hade fel för. Jag gav det namnet, samma namn som en mycket känd kompositör, det ska du vara hedrad av. Så var det. Men Hannes Eriksson är ditt rätta namn, välkommen ska du vara till Stockholm då. Och du ringde mig och berättade en del nyheter och jag tänkte att vi skulle lite grann prata. Nu vet jag att du ska ut och åka båt idag, va? Så att, har du slutat med tåg och sånt? Nej, nog har jag verkligen inte slutat med tåg, utan jag är ute och åker med Max idag, min kompis. Vi ska åka Silja Symphony till Helsingfors och vi ska göra kryssning sen med Amorella en sista tur till Åbo innan hon flyttar till Helsingforslinjen, så det är Silja Line och Viking Line. Men jag ska faktiskt köpa nytt årskort i nästa vecka. Ska du köpa nytt årskort? Ja, SJ årskort guld nästa vecka. Det är en underbar vän som önskar vara anonym, men som jag... Och som heter? Jag bara skojar. Men jag ska kalla honom för M kan vi göra. Kalla honom för M då, va? Som ja, åker i Bondfilmerna. Ja, och det är en underbar vän som jag har känt i flera år och han har då beslutat sig, efter att en bouppteckning nu har blivit klar, så har han beslutat sig för att han ska köpa mig ett nytt årskort, eftersom han har sett hur bra jag mått under det året jag var ute och tåg och så. För jag lider av en del psykisk ohälsa och så han har sett hur bra jag mått under det året jag var ute och tåg. Det var ju snällt av honom. Det är ganska mycket pengar vi pratar om. Ja, det är med resplusseläggare 93 000, så det är väldigt gentilt av honom, så jag är otroligt tacksam. Det hade jag verkligen inga väntat mig. Du åker med resplus, det gjorde du inte förut, va? Nej, det gjorde jag inte, men nu kan du få chans att se fler destinationer och även testa Inlandsbanan till exempel. Det kan du göra, och så kan du åka med SL och hälsa på mig. Det kan jag göra också. Så får vi gå en sväng till Coop, det har vi gjort en gång. Ja, det, vad Hannes pratar om är att det finns en Coop-butik i botten på mitt hus där jag bor. Där brukar han proviantera bland annat. Han har tagit den långa resan ut till handeln. Så här. Jo, men precis. Men det är ju skojigt. Varför har du väntat med nu? Varför har du valt just den här tidpunkten? Nu är det inte så himla kul att åka tåg när det är dåligt väder. Tåg, du menar färja? Nej, jag menar tåg. Det är årskort. Tåg är fint året om. Man ser ju snön. Och det var fin snö, vinterlandskap när jag åkte upp. Och så att jag gillar att åka tåg i alla årstider. Och sen är det ju häftigt när det blixtar om tåget på vintern, så att säga. Så att jag gillar att åka på vintern. Det spelar i grunden ingen roll, därför att det är ett årskort, så det gäller ju ett år. Så väljer du att köpa årskortet på sommaren, så blir det ju vintern i alla fall. Jo, men precis. Men det är alltid trevligt att åka tåg oavsett årstid. Jag älskar ju det. Det är terapi för mig. Ja, visst är det så. Mm. Du åkte väldigt mycket till Umeå, kommer jag ihåg. Du åkte väldigt mycket upp till Jämtland också. Hur ser dina tankar ut nu inför det här årskortet? Jo, jag hade ju en sommarflört i Umeå sen vår och sommaren 2021. En kvinna som jag träffade där uppe. Har du haft en sommarflört? Ja, och det kan väl jag väl gå ut med. Hon bodde på Teg, gjorde hon, och jag hade en sommarflört där under sommaren 2023. Så att jag var ju väldigt mycket i Umeå då. Ja, jag vet det. Du berättade det. Ja, så att jag har ju inte gått ut med det offentligt, men jag kan göra det nu. Att jag hade en sommarflört uppe i Umeå. Och, nu vet vi det, att Hannes har haft en sommarflört. Ja. Jo, men precis. Det hade jag. Ja. En kvinna som heter Linnea. Vill hon veta om att hon heter Linnea och finns med i kanalen här nu? Det är helt okej. Det är bra. Ja. Då vet vi det. Vi tar ditt ord för detta. Nåväl, men detta förde dig till Umeå väldigt ofta. Jo, det gjorde. Hur ser det ut nu? Ska du skaffa en ny flört då? Nej, det vet jag inte. Det beror på om den rätta dyker upp och så. Ja. Så kan. Men vilka mål är det du tänker som du har missat förra gången som du ska ta igen nu då? Nu är det väl... Jag ska åka med till Luleå och kolla hockey och vara där uppe hos kompisar. För jag kan ju åka norrtåg upp till Luleå nu. Det kunde ju inte utan resplustillägg när SJ förlorade upphandlingen. Ja, det är lite tråkigt. På den tiden när jag åkte lite mer än vad jag gjorde nu, va? Mm. Så kunde man ju åka hela vägen till Narvik. Ja, men det hoppas jag kunna göra kanske. Men det kan jag inte göra på det här årskortet, men jag hoppas göra det i sommar i alla fall. Ja, vi kan ju pröjsa av en biljett, va? Jo, men ifrån Umeå. Ja.
Finns det några andra resmål som du har tänkt dig? Du säger Inlandsbanan. Inlandsbanan är ett ställe att åka genom inlandet och hoppas att se björn. Jag har sett björn en gång från tåget i Sävast utanför Luleå. Det var nog 2015 var det. Har du sett björn? Ja, 2015 eller om det var 2016 från nattåget mellan Sävast i Sävast mellan Luleå och Boden. Har du bilder på det? Ja, det körde ju ganska fort så jag har inte bilder. Sen har jag bytt telefon x antal gånger sedan dess. Ja, då tror vi inte på det. Du kanske kan se björn igen. Borde ta med dig och filma nästa gång. Jag vill, ska jag göra Inlandsbanan. Hannes, jag vill ha björnbilder på min kanal. Men det ska du få. Inlandsbanan kör lite långsammare också. Ja, jag har åkt Inlandsbanan och då stannade den vid ett björn i det. Man fick krypa in i det, men det var ingen björn där. Tur var. Jag hade inte vågat krypa in, det var någon björn där tror jag. Det var fin att se från tåget. Ja, det kan jag rätt förstå. Det är så med björn och mygg håller sig bättre utanför tåget. Jo, så är det. Men Inlandsbanan är ju väldigt fint att åka med. Va? Det är det. Och jag har ju åkt mina själv hela vägen upp till, nej det har inte alls gjort. Gällivare. Nej, jag åkte aldrig till Gällivare, jag åkte bara buss till Gällivare. Men det kan man göra också. Skolcirkeln kan man åka till. Ja. Har du någon planer för att skaffa något nytt årskort eller så? Det är en bra fråga, vi ska ta det sen när vi kommer till slutet här. Så har någonting mer att prata om hur mina planer ser ut och hur jag tänker då. Men det är en bra fråga som jag brukar säga. Tack för frågan. Mm. Och så svarar man inte. Nej, men så är det. Men det, om du nu inte hade fått det här gåvan då, hade du köpt ett årskort i alla fall? Nej, jag hade tillräckligt med pengar, men det hade tagit lång tid att spara. Men jag hade gjort det när jag hade tillräckligt med pengar. Har du någon, tänker du återkoppla på något sätt till din generösa givare? Har han sagt att det vore kul om du kom över och drack kaffe och berätta hur det var eller så? Jag kommer självklart att umgås med honom och det har jag gjort i flera år. Så det kommer jag fortsätta med att hålla kontakter med honom. Så jag kommer ju tacka honom offentligt fast utan att nämna hans namn då, som man inte önskar det. Men jag kommer ju tacka honom offentligt och hålla tät kontakt med honom. Ja, jag förstår det. Nej, det är ju inte alla förunnat att ha sådana goda vänner att de bjuder på ett årskort. Vi är ju så att ett årskort kostar runt 90 000. Jag har inte exakta summan i huvudet. 93 100 med resbusslägg, men det är verkligen generöst. 93 100 kronor, det är ganska mycket pengar då. Mycket är det. Förra gången tror jag du fick lite hjälp av SJ, var det så? Jag fick 20% av SJ, men nu har jag inte det utan då är det att jag köper det här. Årskortet eller han gör då till mig och så åker jag liksom. Ja, men det blir spännande då. Jag hoppas att få lov att träffa dig och att du kan berätta. Vi kanske kan åka tåg tillsammans lite grann. Det kan vi gärna göra. Vi pratade om att åka till Bräcke du och jag. Vi ska åka till Bräcke. Det känns som att det är någonting som är utestående som vi bör göra tillsammans. Varför ska vi åka till Bräcke? Jag har varit mycket i Bräcke. Jag adopterade stationen i Bräcke en gång i tiden. För att den skulle utvecklas och bli lite elegant och lite fin och trygg och så. Mm. Vad jag har förstått enligt de rykten som jag har att det inte riktigt blivit som jag hade tänkt på. Men det ska vi... Missbrukare där och så. Ja, du har varit där. Ja, du har varit där och det var lite besvärligt. Men alkoholister och missbrukare så att jag gick till glasscaféet och köpte den goda glassen där istället på Bräcke glasscafé. Men då sa vi att vi ska försöka åka dit upp någon gång tillsammans du och jag. Får se hur... Ja, verkligen. Och se hur det ser ut, va? Om du, hur illa det är eller hur bra det är. Va? Ja, men precis. Det gör vi. Men det ser för fel förfallet ut stationshuset. Det skulle verkligen behöva lite färg och så. Tack för det, Hannes. Vad kul att du hörde av dig och ville ställa upp för det här. Va? Jag träffade också Maximilian här då. Vi ser Maximilian här. Så. Här har vi då Maximilian. Vi ska göra så här så vi får... Sådär. Vi har Maximilian här och ni två är ju vänner och bekanta då. Ni har ett gemensamt intresse. Ja, vi skrev på Facebook oftast. Vi är också i det samma grupp som kallas Landgången som handlar mot färjorna också. Och då skrev vi oftast och första gången träffade vi varandra i Malmö i juni 2021. Och då var vi två dagar tillsammans i Skåne. Och våra första färjekryssning var i juli 2021. Då åkte vi Viking Cinderella. Ja. Mm. Så nu ska ni åka iväg ut till Helsingfors och titta på Helsingfors också. Jo. Och Hannes gillar att åka färja. Det gör jag, särskilt när det är grovkör. Det tycker jag är mysigt när det gungar lite. Det är vad de flesta brukar säga, att det då det inte är så himla kul. Jag är tvärtom, jag har alltid varit lite annorlunda, vet du. Ja, det har du varit faktiskt. Men då önskar jag er en trevlig resa då tillsammans. Och mycket fartyg och sånt.
Och sen önskar jag en bra fortsättning med ditt bra år med årskortet. Good. Tack så mycket. Det har ju blivit lite förskjutet eftersom bouppteckningen tog längre tid på grund av covid, så det blev lite förskjutet. Eftersom det är en bouppteckning som skulle bli klar som vi har väntat på där. Okej. Okay. Lycka till i alla fall. Tack så mycket.